did I ever let. Oh yeah. Kom igen Djurgården, kom igen. Kom igen Djurgården, kom igen. Kom igen Djurgården, kom igen. Nära är första halvlek med Nick Skarv som räddades på mållinjen. En variant. Ja, det är strålande Figueiredo. Vilken prestation! Det är hur bra som helst. Och det är Derek Boateng, matchens stor. Hur är det läget? Är det bra? Det är bra. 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 Det är bra